Ska ni önskas hjärtligt välkomna till Vargtimmen, skräckpodden från Västra Kustbandet med mig Thomas. Och mig Lars. Idag blir det en oerhörd bredd i programmet, känns det som. Vi ska ju nämligen prata om skräckfiktion från Sverige. Ja, alltså, vad har du tänkt dig här egentligen? Vi kör väl rubrikerna litteratur, tv och film i den ordningen, tänkte jag. Och så får vi se lite var vi hamnar. Det går inte att dyka sådär jättedjupt när man har så mycket att prata om. Visst. Fastän skräckfiktion i Sverige är en ganska marginaliserad genre eller fiktionstyp, så är det ändå för mycket för att täcka. Absolut är det ju. Men vi tar ju våra subjektiva ingångar i det här såklart och inte vad vi har upplevt och så. Lite som vanligt. Först undrar jag lite bara om du har fått feeling på länge. Ja, jag fick ju feeling häromdagen utav bara helvete när jag faktiskt kollade upp den här Bergman-filmen Vargtimmen som vi har snackat om. Jag har inte sett den tidigare. Jag satt och dillade om att den var gjord i mitten av 70-talet. Förra avsnittet. Det var fel. Den spelades in 1968 som en tvilling till Persona. Och den var ju cool. Det var ju mental upplösning i gotländsk landsbygdsmiljö. Precis. Jag tror vi återkommer till den lite senare. Kan vi gå igenom, för jag har också sett den. Ja. Det jag tyckte var intressant här var ju lite det här med att få feeling som vi pratade om i första programmet. Ja. Det slog det mig att det är väl det allting handlar om. När man konsumerar skräckfiktion, framförallt film. Ja. Och sen slog det mig också att det händer inte så jätteofta per år. Man får skapa sig förutsättningar, tror jag. Det handlar om att bygga sammanhang och titta på eller läsa de här guldkornen som man misstänker kommer ge rätt effekt i rätt ögonblick. Precis, för det handlar om att släcka ner och ta sig tid och sådana saker. Definitivt. Höja volymen. Absolut, och vi rör oss in i en perfekt årstid för det här. Jag har även kommit fram till, nu när jag tänker mycket på det här med skräck, konsumtion och sådär, så har jag lokaliserat 4 sätt jag blir rädd för av skräckfilm. Som jag vill bolla över till dig. Ja. Det första sättet kan man kalla kanske för monstret. Det är det vanligaste. Då blir jag rädd för någonting som är utanför mig själv. Typ ett spöke. Eller zombies. Det är väldigt lätt för mig att leva på kvällen och fantisera om hur det skulle vara att stöta på detta väsen. Det andra sättet är den här djupt psykologiska skräcken som är egentligen allra värst. Där bara den så här djupa känslan av rädsla uppstår. Den tänker jag att den liksom upplevde man mycket när man var barn och sådär. Typ Stig Trente för mig när jag såg ett skelett flytta upp i en oljetunna. Jag bara var rädd i flera dagar. Det känns som att du upplöses inifrån. Ja, på något sätt. Och detta har ju hänt senare också. Exorcisten gjorde detta med mig. Ja. Och sen visade min bror mig en trailer till en musikvideo av Aphex Twin. Rubber Johnny. Men också sådär. Detta var kanske när du var 20. Ja, det måste du vara. Ja. Sen finns det rädsla för miljöer. Till exempel hajen som inte är speciellt otäck i tv-soffan. Men är du på djupt vatten så är hajen väldigt otäck. Visst, du kan hävda att det är ett monster innan det här, va? Ja, det får man ju säga att det är. Men det går ju att rationalisera bort det om det är en insjö så att inte en haj. Men jag håller med till viss del. De här flyter ihop lite grann. Ett bättre exempel flyter är ihop, ja. Tack. Ett bättre exempel är The Blair Witch Project. Som du och jag såg på bio. Just det. Hoppar av bussen sent en höstkväll när det var mörkt ute. Vi bodde ju i Suburbia utanför Jönköping. Hur man än skulle ta sig hem så var det skog på något jävla sätt. Och vi på vårt maner utmanade oss själva och sa, ska vi inte bara gå rakt ut i skogen nu? Se vad som händer. Ja, men det gick ju inte att gå ut. Det gick inte. Det var som en vägg. Ja. Ja. Och sen kom man hem och då är inte filmen så otäck längre för att du inte är i skogen. Sen går man ner på nedvåningen och ska vira ner persiennerna. Då är skogen där igen. Just det, precis utanför. Det är en fjärde punkt då. Det är den tråkigaste. Det är de här sekunderna som det byggs upp av tystnad i en skräckfilm och sen hoppar det till en halv sekund. Där kan man också bli rädd, men det går ju också över direkt. Ja, det är egentligen rent klippningsarbete. Ja. Min sämsta upplevelse av den sortens rädsla var i Dolt under ytan med Harrison Ford. Där i slutet är det väldigt hög anspänning. Och huvudpersonen
backar ner för en trappa och plötsligt hoppar alla till i biosalongen som det var. Och det sen visade sig att det var för att huvudpersonen trampar på en glasbit. Uselt. Det är en punkt där om miljön som någonting skrämmande och fullt av skräck. Det kan nog aktualiseras här idag kanske om inte passar oss. Vi kan väl köra igång. Vi börjar alltså med litteratur då. Och då undrar jag, nu är du litteraturvetare och yes. Jag har läst otroligt mycket färre böcker än dig i alla fall. Ja. Så då undrar jag om du på något sätt skulle kunna sammanfatta svensk skräcklitteratur. Absolut, visst, vi kan ta en liten historisk exposé här och jag ska försöka inte bli långrandig. Det är min övertygelse att man har berättat ruggiga berättelser för varandra som innehåller liksom olösta oförrätter mellan levande och döda och liemannen som smyger upp på oss när vi minst anar det. Mycket längre än vad som finns dokumenterat i Sverige på svenska. Ska man titta på skräckfiktionen som medveten skräckfiktion, alltså där författaren praktiskt vet vad han eller hon håller på med, då hamnar hon i mitten av 1800-talet. Vi har ju Viktor Rydberg, born and raised i Jönköping. Han gav ut en roman som heter Vampyren. Grejen är att den här boken var mer eller mindre en karbonkopia på John Polidori's The Vampire från 1819. Sen har vi ungefär vid samma tid en kvinnlig författare som heter Emelie Flygare Karlén. Hon släppte en roman som heter Rosen på Tistelön. Och det är någon typ av mordgåta och lite psykologisk press och landskapet spelar någon typ av roll. Det är väl de två man kan starta i. Ja. Sen får man inte glömma Selma Lagerlöf, den första kvinnliga novellpristagaren, som använder mycket folkliga och lokala sägner och sådär till att bygga upp någon typ av gotiska myskrysare. Sen är det inte så mycket mer förrän vi kommer fram till det som är vår samtid. Alltså det har kommit så här spridda skurar på 80-talet, så kom den som heter Magnus Dahlström till exempel. Han släppte en roman som heter Fyr. Man får nästan vaska fram de där exemplen ur ingenting, för det var liksom ingenting att tala om ganska länge. Förrän John Ajde Lindqvist dök upp. 2004 låter han rätte komma in. Och efter den kom så kan man väl tala om en lite av en skräckexplosion här i Sverige. Till exempel Andreas Marklund, Anders Fager, Stefan Spjut och lite andra glada utövare av skräck. Om jag får ta mitt första möte med litterär skräck, om man kan säga så. Mm. Det första gången jag blev riktigt rädd för en bok var ju Astrid Lindgrens Skinnskärping. Den får vi inte glömma. Det ska tydligen vara en klassisk spökhistoria om en kyrkvaktmästare som går igen. Mm. Bilderna i den här boken sitter kvar än. Det gör de. Väldigt effektfulla alltså. Mm. Den har alltid legat bland alla andra barnböcker ute hos i huset som var min mormor och morfars på den tiden. Mm. Ute på landet alltså. Så den har jag liksom bara framförallt bläddrat i till och från. Ja. Och varje gång blivit lite rädd för Skinnskärping. Just det, jag kommer ihåg att jag läste den. Det var när man fick låna vilken bok man ville från skolbibblan där på Gräsarpsskolan där vi gick lågstadiet. Och då, jag tror jag, ja... Man hade en ganska dålig läsförståelse så här, som 8-åring. Så det blir en nästan hallucinatorisk upplevelse. Av, man fattar liksom inte hur det hängde ihop. Men nu dyker han upp där och spökar. Och så finns liksom, fattar inte det här med att det är två olika tidsplan och sånt. Nej, just det var en berättelse i berättelserna. Ja, precis. Alltså det är dels någon typ av lokal legend. Och sen så är det två små barn i nuet som hör talas om det här. Och så. Ja, men det var svårt att hålla reda på. Ja, det var inte så viktigt heller. Nej. Den var väl kanske mest grafisk egentligen. Ja, och det kanske planterades ett litet frö där som gjorde att vi tyckte att det var... Det kan ha varit en inkörsport. Absolut. Grästorpsskolan, de visste vad fan de var på med alltså. Ja. Sen var jag i lekparken med mitt barn häromdagen. Ja. Och då var det ett annat barn i lekparken som var 2 år gammal och sprang runt och var rädd för spöken. Ja. Och då frågade jag mamman till det här barnet.
var hon har fått de här idéerna ifrån. Mm. Och hon försäkrade att det inte var hemifrån. Mm. Och då, hon trodde att det var dagis och sådär då. Mm. Jag tänker att förr i tiden så kanske man använde spöken dels för att förklara saker som man inte riktigt förstod. Mm. Det gör väl fortfarande till viss del. Mm. Men även att det var fast någon sån här moralisk att nu skärper ni er, annars kommer... Skinnskärping och skärper till er. Precis. Mm. Det är till er. Nej, men vad tror du? Har du någon tes här om varför ska en tvååring utsättas för spöken? Är det bara att vi har det så djupt rotat i vår kultur? Eller vad? Nej, men jag tror att man som barn har en känsla av att det finns processer som verkar bakom verklighetens tunna draperi. Och man kan inte förstå det här. Och man förstår att det är någonting med livet som är väldigt otäckt. Och att någonting med min kropp kan gå väldigt fel och så vidare. Den känslan tror jag man har från början. Och sen så hänger man upp de rädslorna på vad som nu aktualiseras för en. Min systers son fick ju syn på att en gammal skolplansch som mina föräldrar har hängande i mitt barndomshem av ett skelett. Så jag bara helt realistisk avbildning av ett skelett från typ 1905. Då var liksom det igång. Det blev ju hans spöke då. Utan att han egentligen vet mycket om spöken eller spökerier eller något tidigare. Mer upp i tonåren så läste jag Inger Edelfelts Julian och jag, eller Nattens barn som den släpptes om också. Just det. Kanske inte skräckvision, men det handlar om två tjejer som hittar lite sin egen väg genom skolåldern sådär, genom att liksom hålla på med det här lite mörkret som finns omkring med seanser och de tittar på vampyrfilmer. Och... De lever någon typ av utforskande tillvaro på gränsen. Som vi också höll på med, tänker jag. Ja. Att man gick runt och liksom, i sin egen lilla värld kände att man visste kanske lite mer än många andra för att liksom, i periferin så fanns det spökelser och ondska. Men jag tänkte att det kanske fanns en ingång på Edelfelt här. Alltså Inger Edelfelt, hon har ju hållit på och släppt romaner sedan sent 70-tal, vad jag minns. Och hon har skrivit alla möjliga typer av litteratur. Mycket som liksom touchar på någon typ av skräckatmosfär. Det är ofta människor som befinner sig på gränsen mellan tillstånd. Och som på något vis vidrör det där okända, oförklarliga. Men i en ofta helt realistisk kontext. Det är liksom inga spökhistorier per se, utan realistiska berättelser med en väldigt attraktiv knorr. Rekommenderar du detta till mig nu? Jag säljer in den här boken till dig. Den heter Fyra gånger Edelfelt. Och det är alltså hennes vid tidpunkten. Fyra novellsamlingar. Mycket väldigt bra. Vissa står definitivt som representanter för den här. Nästan skräcken som nämnde tidigare. Tänkte vi skulle låta högläsningar. Mm. Bara få ge ett smakprov. Och det här är från novellen Skönheten och odjuret. Och den handlar om en tonårsfest som går lite grann överstyr. Och den slutar så här. I en säng för människor, bäddad av en orolig mor, låg Leila oskuldsfull, glömsk av den onda kraft som nyligen rest sig henne. Och alldeles på randen av sömnen, vid den gräns där vi glömmer våra namn, glimtade en tanke till. Ormkärringen sover kanske också nu, somnar in i samma mörker. Och tänk om mina drömmar snuddar vid hennes, i det oändliga drömmörkret inombords, som kanske är detsamma hos människor och berg, hos siles hår och tapirer, hos skönheter och odjur. Mörkret som råder bakom speglarna älskar det oss alla. Fick du feeling? Precis nästan. Precis känslan innan feeling, tycker jag. Där är timmen. Det är alltså typiskt grepp för Edelfelt att det är någon typ av realistiskt scenario med personer som ägnar sig åt det som helt vanliga människor gör. Till exempel gå på fester och så här. Men sen så är utgången på berättelsen, då liksom kommer vi in... Då förstärks den här skräckromantiska stilen och hela sammanhanget bara svävar ut i någon typ av
drömmörkret bakom speglarna. Tänk. På tal om novellsamlingar så kanske vi kan gå vidare till de som du nämnde tidigare. Som jag har läst nu i vuxen ålder då. Ajvide och Fager. Yes. Men då tänker jag att det finns ett grepp inom ståuppkomik. Ja. Som kallas för återkopplingshumor. Där man helt enkelt tar ett, någonting och återkopplar till det i ett nytt sammanhang. Det tycker jag att det är det som gör att Fager och Ajvide Lindqvist är väldigt bra. Jag förstår. Inte för att det är roligt då naturligtvis, utan för att de har tagit någonting vi känner igen. Mm. Och satt det i ett nytt sammanhang. Så ja. Också känner igen. Ja. Jag tänker då på låta rätte komma in. Låta komma rätt in. Låta rätte komma in. Där vi har en vampyr som vi kan mycket om. Som är satt i en förort i Sverige. Mm. Och även Anders Fagers novellsamling Samlade svenska kulter. Ja. Där han har tagit H.P. Lovecrafts mytologi. Och placerat i Sverige. Mm. Det tycker jag är briljant det här. Man kan tänka sig att det är återkommande i svensk litteratur överhuvudtaget. Att man tar yttre impulser och så rebootar man dem i svensk kontext på svenska. Och så blir det någonting som är både regionalt och med tydliga genrekonventioner. Så här. Ja, du pratade en gång om, eller vi pratade i tidigare program om inte vad jag pratar om, vad man blir rädd för. Mm. Och då sa att jag blir rädd så fort jag läser någonting för att det är. Men här blir jag inte det. Nej. Och då kopplar jag till en annan sak du sa i det här programmet. Okay. Jag hoppas att ni har lyssnat. Ja, på tal om återkopplings... Ja, just det. Så pratade du om att zombies kan inte tycka att det är för coolt. Ja. Här känner jag lite samma sak. Det här är för coolt. Okay. Här sitter jag bara och... Och vilken bok är du pratar om nu? Jag pratar egentligen om att senast var det Samlade svenska kulter. Här blir inte jag det. Jaha, jag förstår. För att jag känner att det är för coolt att sätta in H.P. Lovecrafts värld i Sverige. Visst, jag tycker inte heller att Anders Fager är otäck. Utan jag får samma känsla av att läsa honom som jag fick när jag såg kanske Guns N' Roses-videon med Terminator 2-klipp. You Could Be Mine. Och man liksom bara, det jag känner just nu, jag vill ha mer av det. Jag vill se hela den här filmen och så vill jag se ännu mer. Jag vill bara upplösas i den här otroligt fascinerande och engagerande fiktionsvärlden. Ja, så är det. Mm. På gott och ont. Alltså det är klart att det är ett gott betyg. Samtidigt så är det kanske synd att det inte skrämmer mer effektivt. Ja, jag vet inte vad det är. Alltså jag tycker att Anders Fager har en... han har liksom en briljant humor i botten också. Det är väldigt korta meningar, rappt språk. Det är liksom, det är nästan musikaliskt och har en, ja, coolhet i sig. Sen så är det här, alltså på tal om Guns N' Roses då, så Anders Fager, det är ju mycket sprit, droger och fruntimmer och monster med tentakler. Det är svårt att bli rädd för det. Ja, precis. Man blir liksom bara indragen i det där. Då finns ju i Ajvide Lindqvists novellsamling Pappersväggar. Mm. Där finns det ju lite mer sådana där suggestiva berättelser som inte avslöjar för mycket utan mer man får en känsla av någonting. Mm. Till exempel titelnovellen Pappersväggar. Ja. En väldigt, väldigt kort novell ju. Nu har inte jag den jätteklart för mig, men jag har för mig att den aktualiserar den här skörheten som vår verklighet dessvärre lider av. Ja, sen så tänker jag liksom bara att hur fantasivärlden på något sätt kommer fram när man inte ser. Det handlar om en pojke som får en låda. Mm. En jättestor låda som han tar ut i skogen och lägger sig i och sover över natten. Mm. Och så hör han någon som smyger runt utanför och han liksom föreställer sig någon form av monster och sådär som andas. Och pappersväggen då är en bild för att rätt vad det är så kan de här trasa sönder och monstret kommer igenom. Och monstret i det här fallet kan ju vara lite vad som helst egentligen om man tänker utanför hans box. Då tänkte jag så här nu att det var hans pappa som var lite orolig och skulle gå titta hur han hade det på kvällen. Ja. Även pappor kan vara monster. Du vill inte dra det. Ta på det. Innan vi lämnar litteraturspåret så undrar jag lite om min gode herr litteraturvetare skulle kunna rekommendera någonting sådär som jag i princip bara måste läsa. Absolut, vi kan bara skjuta hej vilt här.
En bok som jag tycker att alla ska läsa som någonsin har tänkt en positiv tanke om skräckgenren, det är Andreas Marklunds Skördedrottningen från 2007. Det här är i stort sett The Wicker Man fast i någon typ av västerbottnisk midsommarmiljö. Det låter lite som samma grej där igen då, att man tar någon... Definitivt, ja. Absolut. Och här spelar då landskapet, det hotfulla skogslandskapet, spelar en nyckelroll. Den finns att låna på bibblan i Göteborg, vet jag. Men den kan vara svår att få tag i, annars. Jag äger naturligtvis 2 exemplar. Släng ut en till. Kan också säga Andreas Romans Mörkrädd. Andreas Roman, han är en göteborgsbaserad författare som mest ägnar sig åt tv-spelsdesign, om jag förstår saker rätt. Och den här Mörkrädd, den handlar om en person som är mörkrädd. Det är en väldigt fiffig behandling av en grundläggande känsla som alla människor någon gång har känt. Men Andreas Roman, han liksom notchar upp det ett varv eller två. Vi kan ju ta genusbalansera lite grann och ta en kvinnlig författare också. Och då vill jag rekommendera göteborgsbaserade Marie Hermansson och framförallt hennes roman Musselstranden. Liksom Inga Edelfelt så skriver Marie Hermansson texter som är realistiska i första hand och kanske i andra hand har någon typ av skräckromantisk atmosfär. Och Musselstranden då, den går tillbaka på den här bergtagen myten om att man kan villa bort sig och bli tagen av de underjordiska om man inte passar sig. Vi har pratat om svensk skräcklitteratur och tänkte gå vidare till svensk skräck-tv. Yes! Om inte skräcklitteraturen var rik så är ju tv-skräcken ännu fattigare. Ja, visst. Det finns inte mycket att jobba med här, dessvärre. Jag tänkte att vi pratade i första programmet om en sån där tv-skräckupplevelse som du hade. Mm. I det här gick en julkalender 1988 som hette Liv i luckan. Just det. Och där var det ett avsnitt som hette Krystalis. Ja. Då ska vi tillägga också att de här avsnitten skrevs av barn och ungdomar, ja, och sen filmatiserades. Just det. Jag undrar bara lite då, vad var det som träffade dig här egentligen? Ja, vad var det som träffade mig? Det är svårt att säga vad som var hönan och vad som var ägget. Men jag tänker ju att liksom man har som barn en grundläggande rädsla för mörkret, det man inte kan se, så har man också en grundläggande respekt för skogen och den vilda naturen som breder ut sig utanför liksom, trädgårdens trygga famn. Och i den här Krystalis så aktualiseras ju den känslan och personifieras i något ganska obehagligt, en obehaglig figur där. Som också är obehaglig för att det är inte tydligt en man eller en kvinna. Utan det är en man med långt vitt hår. Det finns någon så här androgyn, obehaglig transdimension i hela hans uppenbarelse. Som man som barn tycker är förvirrande. I alla fall tyckte jag det, eftersom jag är otalist och som inte hade konfronterats med de här attributen tidigare. Sen så tycker jag att hans sätt att bete sig kan man känna igen i andra saker, tycker jag. Det här självsäkra framåt. Jaså, visste du inte det? Det trodde jag var självklart. Den typen av person, om du kommer ihåg David Lynchs Lost Highway. Ja. Så träffar Bill Pullman en mystisk figur på en fest. At your house, don't you remember? Precis, att han påstår att han är hemma hos honom nu. Ja, just det. Kan du se någon likhet mellan dem? Jag tycker att de är... påminner om varandra och är obehagliga på samma så här självsäkra, framfusiga... Definitivt. De har ju någon typ av lågintensiv hotaura som man känner av den direkt att här är något som inte står rätt till. Men det finns ingenting i den säger som egentligen är speciellt hotfullt. Nej. Mm. Vad tror du att hon tjejen som har skrivit den har inspirerat så? Ja, det är omöjligt att säga, men jag tror att det som också gör den här så stark är att den går tillbaka på mytiska föreställningar som vi alla har i oss, men som vi inte kan säga var de kommer ifrån. Alltså, saker som näcken, eller trollen, eller skogsråt, eller
maran, liksom, vad man nu kallar det. De här figurerna som rör sig ute i skogen. Om så bara i skogen av vårt medvetande. Så finns de där. Och de är otäcka därför att vi inte kan kategorisera och fånga in dem och sätta namn på dem egentligen. Kan det ha att göra lite med det här, om man återkopplar till tvååringen som var rädd för spöken? Mm. Att vi stöter på det här så tidigt hela tiden, att det finns så djupt rotat i vår kultur så att vi liksom, vi har nästan någon relation till de här figurerna i olika, på olika sätt. Ja. Att det är liksom otäckt för oss i vår kultur. Jag tror ju att C.G. Jung hade rätt med sina arketyper. Alltså att oavsett vilken kultur man tar så kan man i så här, floran av folksagor och religiösa föreställningar se ett antal typer så här. Ja, det, ja, precis. Som återkommer. Till exempel då, ja, men spöket, mm. den osaliga döde. Det har väl de flesta kulturer antagligen. Och det är intressant, de ser lite olika ut då, och det är lite anpassade till övrigt. Alltså, om du lyssnar, du som skrev den här kortfilmen, du bör vara i, kan det vara, 45-årsåldern nu. Vad du heter, det vet jag inte. Jag vet var hon är ifrån. Ja. Angered. Angered, okej. Okay. Så det... Ta kontakt. Ta kontakt, ja. Ja, vi kan köra en intervjuspecial här i varje timmen. Snacka influencer. Några år efter att den här Liv i luckan gick på tv så kom ju närmare bestämt 1991 Maria Gripes Agnes Cecilia. Jajamensan. Filmatiserad i tre delar. Kort bara, en tjej som heter Nora förlorar sina föräldrar i en bilolycka och lever med en fosterfamilj som flyttar in i en ny stor lägenhet här egentligen. Och ganska snart så börjar den här spökelsen på något sätt kommunicera med Nora och en jätteinvecklad familjehemlighet nystas upp, kan man säga. Mm. Jag såg den då, och jag kommer inte ihåg så mycket från det. Jag såg den nu i förra veckan också. Mm. Men min kära mor brukar alltid prata om att hon var så förundrad över på den tiden. Det kanske inte var 91 utan några år senare, kommer jag inte ihåg. Men vi tittade på slasherfilmer och Fredag den 13. Och det gick ganska bra för oss. Men när vi tittade på Agnes Cecilia och gardiner fladdrade, då var det riktigt, riktigt otäckt. Ett annat allvar. Ja. Min tanke nu var lite grann att vi skulle jämföra Fredag den 13 med Agnes Cecilia. Ja, men det är jag definitivt för. Det är naturligtvis en väldigt konstig jämförelse, för det finns massa skillnader såklart. Men det som de kanske har gemensamt då, att vi såg dem i samma veva. Nu kanske inte du gjorde det. Nej, alltså ditt resonemang faller ihop som ett jävla korthus här, eftersom jag inte sett den här skiten. Men jag har läst den. Boken. Jag läste en kurs i svenska på gymnasiet som hette typ humaniora. Där ingick den som kurslitteratur. Och jag minns att det var bra. Att det fanns någon diffus här, ja, men spökelse-vib. Ja, som var schysst. Ja, väldigt raffinerat även i den här filmatiseringen. Ja. Men du kan väl driva på lite grann. För jag har ett hum om vad det går ut på. Och jag förstår att du är tagen av den här tv-serien. Det låter väldigt bra. Det jag tänker är ju det första givna som Agnes Cecilia skrämmer mer än Fredag den 13 är att det är spökelser. Mm. Det spelar liksom någon, på något tydligare sätt på någon inre rädsla som man pratade lite om i början här. Mm. Om att liksom det skapar ju en rädsla. På ett sätt mer tydligt än liksom Jason Voorhees då med machete och mask. Han är mer liksom ett definitivt monster. Ja, just det. Mm. Och sen så naturligtvis som kanske blir intressant är ju vilken miljö det är otäckt i. Ja. Att man känner igen sig i de här gamla 90-tals mjölkpaketen och frisyrerna och musiken och allting runt omkring. Man är i Sverige och här sker detta istället för ett summer camp i USA. Just det, Crystal Lake är ändå en bra bit från. Ja, i både geografiskt och kulturellt på något sätt. Om man pratar om svensk skräckfiktion så kan det ju vara en faktor att det faktiskt ligger närmare till hand, så att det borde bli otäckare därför. Ja, men om man ska anknyta till något annat svenskt, anledningen till att John Ajvide Lindqvist har funkat så himla bra i Sverige, alltså han har blivit en litterär stjärna här,
Det är väl för att han tar saker som folk känner till och kanske inte har någon överdrivet känslomässig relation till. Till exempel vampyrer. Eller zombies. Eller vad det nu kan vara. Troll. Troll. Varför inte troll? Och så placerar han detta i en svensk, mycket säkert skildrad socialrealistisk miljö. Och då händer någonting. Och nu vet inte jag, alltså Agnes Cecilia, den exploaterar väl någon typ av spökeriföreställning om att den som inte riktigt kommer i graven som hen ska, den kommer höra av sig senare. Men ja, det är väl antagligen läskigare då än om det utspelar sig i någon lyxvilla i LA. Vi lämnar Agnes Cecilia. Det kan vi göra. 1997, några år senare ytterligare, så kom Sveriges svar på Tales from the Crypt. Oj, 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 oj. Chock. En serie av med skräck och spökhistorier. Skräck eller spökhistorier. Både och åtta. Ja. Och alla dessa var presenterade av en Ernst-Hugo Järegård i toppform. Just det. Det kan ha varit det sista han spelade in. Ja, det kan det vara faktiskt. Det kan det vara. 97, jag kommer inte ihåg när kommer Riket. Riket, ja, när kommer Riket. 495. Ja, jag behöver inte ta det nu. Inte. Nej. Nej, men jag tänkte att det blir inte ytterligare en säsong där. För att han... Nej, just det. De avbröt. Ja. Det är därför man kan... Om man har sett Riket och tycker att det slutar väldigt konstigt. Så tror jag att alla inblandade håller med om det. Ja. Det skulle vara en tredje säsong. Fru Drusse och Ernst-Hugo Järegård dog. Bra kombo. Ja. Bra casting. Ja. Chock då. Minns du något avsnitt så väldigt speciellt? Ja, det gör jag. Jag minns de flesta. Alltså det här var då 8 stycken novellfilmer. De följer novellens uppbyggnad mycket strängt. Det är en ganska isolerad händelse med en tydlig huvudperson. Det är liksom en handling. Och så här, sista minuten så ställs allting på ända och vänder. Och hela sammanhanget får ny betydelse. Är det här skrivet bara för tv-serien? Eller är det gamla klassiska? Eller är det... Nej, jag tror att det här är tv-manus för just Chock. Kuriosa, som egentligen är helt värdelös. Det sändes bara 7 stycken avsnitt 1998 när det här gick på tv. Men den här DVD:n som jag har lagt framför oss på bordet, där finns det 8 stycken avsnitt. I vignetten så är det en massa klipp från alla avsnitt. Och då är det ett klipp där det går några så här insatsstyrkepoliser med gevär och lyser framför sig. Den scenen är från det här 8:e avsnittet som man aldrig fick se på tv. Men visst, vad sa du? Kommer du ihåg något speciellt? Ja, men Det ringer. Det har ju etsat sig fast. Det kommer jag ihåg lite grann av. Kjell Bergqvist är barnvakt. Ja. Och det låter ju som en... Kräckhistoria bara det. Man ska nog passa sig att ta hem just Kjell Bergqvist som vanvakt. I den här berättelsen så är det inte Kjell Bergqvist som är problemet. Utan det är barnet som han sitter barnvakt åt. I en lyxvilla på till exempel Djursholm. Jag kommer ihåg att det var en massa dockor som gav en makaber känsla som hängde i taket. Mm. Alltså den här, det här avsnittet... Den är ju mycket trogen de här gotiska konventionerna. Det är alltså en person som kommer utifrån till ett stort hus. Det finns en familj här. Man, hustru, barn. Familjerelationerna verkar lite konstiga. De vuxna ska iväg på kalas. Och Kjell Bergqvists karaktär då. Citat. En vanlig enkel fotbollskille från Bagarmossen som gör så gott han kan. Slutcitat. Han lämnas ensam med det här usla barnet som är lillgammalt, har långt svart hår, är intresserad av mina figurer. Så... Är det dockorna i taket? Ja, dockorna i taket. Även Star Wars-figurer ser man flimmar förbi och så här. Hon har lite intressen och situationen blir lite hotfull. Ja, det verkar som att det är någon mer där i huset som jäckar Kjell Bergqvists rollkaraktär. Och mitt uppe allt så dyker det upp någon så här halvkriminell huligantyp som Kjell Bergqvists karaktär skyller pengar. Så det är lite dubbla hot där och ja,
till slut nystas allting upp. Har man inte sett chock och kommer över det på något sätt så är det ju sevärt. Ja, definitivt. Alltså det är inte bara sevärt. Jag skulle säga att liksom Andreas Marklunds skördrottningen så är det här obligatoriskt om man någonsin har tänkt att skräckfilm, det är gött. Men det är inte så lite att få tag på, eller? Ja, jag köpte den här på Ginza för 10 år sedan kanske. Så det ska inte vara några problem egentligen. Det ligger säkert en kartong där och där. Ja, har du försökt tanka det här eller varför? Nej, jag vet inte vad du pratar om. Så var det äntligen dags att snacka film. Svensk skräckfilm. Nu blir det för sig svensk, dansk-svenskt. Danskt? Ja. Yeah. 1922 kom nämligen den dansk-svenska Häxan. Oj. Jag såg den i Hemstaden på en filmfestival. Ja, 2002. Kan nog stämma. Ja. Det är mycket bättre på än mig. Och det var livemusik till. Var du med? Ja. Jaha. Vad heter det? Det var fantastiskt ju. Ja, detta var mycket bra. Skulle man kunna säga att det här är en mockumentär? Då får du nog först förklara vad en mockumentär är för de som undrar. Och sen så får du leda detta antagande i bevisning. En mockumentär är väl en film som utgör sig för att vara en dokumentär. Men innehållet är inte sant. Det är ännu mindre sant än i många dokumentärer. Ja. För den här filmen går ju ut på att man visar häxprocesser. Och även vad häxorna gör på Blåkulla. Mm. Väldigt, väldigt visuellt och bra effekter. Ja. På det sättet menar jag att den är en mockumentär då. Men tror du inte att det är ett uppriktigt försök att skildra en historisk verklighet med så dramatiska medel som tiden tillåter? Jo, jag kan tänka mig att begreppet mockumentär, alltså det kanske inte fanns, men det finns som att det är ett grepp i den här filmen där det liksom ändå blir väldigt, liksom regissören pratar, eller står i de här stumfilmstextrutorna så pratar ju regissören till publiken sen när han har provat olika tortyr sådär, tumskruven och sånt. Ja, vet du. Han har alltså prövat ut dem för att veta vad han pratar om, eller vad? Ja, han har provat dem på sina assistenter. Ja, det är det man har assistenter till. Ja. Nej, men den här filmen, den är ju helt grym. Har man inte sett Häxan då? Som finansieras i Sverige, men med dansk regissör. Jag tror att det är så. Ja, just det. Det är det som gör det svenska, det är svensk-danska. Ja, men då ska man kolla in den. Det är fint. Alltså, det är en visuell fest. Ja, det är helt otroligt. Alltså. Ja, det är helt otroligt. 1922 kan man inte föreställa sig. Man tänker sig liksom 1922, men vad hade man då? Nosferatu, ja, men det är inte mycket att se på. Nej, visst, men Häxan, det är förbanne mig en helt annan nivå. Hela Vatikanen var ju på väg upp och spränga hela Norden i princip. För det här var ju outrageous alltså. Hur kunde man med att visa Satan så? Vad var det för moraliskt förfall som? Ja, alltså jag tror att du har din tumme på rätt blodåder här. Jag tror att det var en fråga om moralisk upplösning just på 20-talet. Det var efter första världskriget. Alla var glada och nöjda över att skiten var över. Ekonomin gick som tåget i många länder. Det här var samma tid som liksom kvinnor fick rösträtt och allmän så här är av ljusnade framtidsutsikter. Och jag tror att i den här miljön så var det inte så här supermärkligt med den här typen av grafisk skildring av Satan och häxor och sådär. Då tror jag att det hade varit mycket knepigare på liksom 40-50-talet. Det var nog mer moralisk tvångströja och sådär här i Sverige. Så dröjde det fram till liksom slutet av 60-talet igen innan man kunde börja rulla. Den här måste man ju naturligtvis se om man får chansen. Mm. Och den är inte så jättesvår att få tag på. Nej. Det är liksom, den finns tillgänglig. Ja, för jag bara lobba in lite usel kuriosa som brukar dyka upp i det här sammanhanget. Mm. De som gjorde The Blair Witch Project, de kallade sitt produktionsbolag Haxan Films efter Häxan. Snyggt. Den här timmen är den svåraste. Vet du vad den kallas? De gamla kallade den vargtimmen. Det är timmen där de flesta människor dör. De flesta barnen föds. Det är nu som mardrömmarna kommer till oss. Och är vi vakna? Så är vi rädda. Så är vi rädda.
1968 släpptes Vargtimmen av Ingmar Bergman. Jajamensan. Jag hävdar numera att Ingmar Bergman myntade begreppet. Alltså vi snackade igenom det här innan vi började rulla här idag. Och jag vet inte fan alltså. Jag hade fått för mig att det var uråldrigt. Ja, jag har inte forskat djupt i detta utan jag stötte på detta i en recension av Vargtimmen. Ja. Vad har du för källa på den? Kan jag inte tala om. Vi kan väl konstatera att vi får forska vidare på detta. Ja, vi försökte gå in på SAOB och liksom, men de har bara kommit till bokstaven T, så det sket sig. Vi återkommer. Ja. Oavsett så är det ett fungerande begrepp som har fått vingar, oavsett var det kommer ifrån kan man väl säga. Vad kan du säga om den här filmen egentligen? Jag försökte se den för många år sedan och jag tror inte jag tog mig igenom då riktigt. Men så såg jag den nu i veckan igen. Och fick väl feeling. Ja. Jag var väldigt trött, såg den själv och sögs in i den. Alltså den är ju riktigt, riktigt bra alltså. Mm. Du såg den också? Ja, det var bara häromdagen. Och det var ju några moment där när man liksom får den här. Så att säga. Vi har ju snackat lite grann om att en film kan innehålla en svensk vinkel. Så här, en viss kameravinkel som är svensk. Jag skulle säga att här var någon typ av så här, svenska underdrifter i liksom skräckeffekterna. Till exempel den här kvinnan som kommer fram i trädgården. Liksom står och lajar lite grann och bara snackar strunt. Och sen i förbifarten bara. Ja, jag är ju 276 år gammal. Eller vad säger jag? 66. Det är ju grymt effektfullt. Helt otroligt. Och sen så när han visar sina teckningar också. Ja. Och man inte får se teckningar men han berättar. Ja. Och här är fågelmannen. Ja, och jag vet inte om hans näbb är riktig eller om det är en mask. Och när han lyfter på hatten, ja det följer ansiktet med. Det var kvinnan då. Det var kvinnan. Och här är kvinnan som hotar att ta av sig hatten. Just det. Och tar hon av sig hatten så följer ansiktet med. Vi säger att den här kvinnan med hatten, hon dyker in sen i handen. Det är en konstnär och hans fru, gravida fru, som är på Frisiska öarna på... Det är så här konstiga namn. Jaha, okej. Så står det i början. Men de är där för att vara i fred. Han är konstnären och hans fru. Men på den här ön, på andra sidan ön, så finns ett slott där det bor något. Ett härskap. De är så otroligt obehagliga de här. Ja. Och det pratar om vinkel. Det är nästan så här fish eye. Ja, lins. När han sitter på middagen menar du? Ja, och även när de presenterar sig kommer in i det här. Och liksom de är så in your face. Och obehagliga som man liksom nästan backar från skärmen. Ja, just. Och det är så orimligt snack liksom. Ja. Jag känner nästan någon så här social klaustrofobi. Man vill liksom bara krypa ifrån det här sammanhanget på något sätt. Alltså jag kan säga att jag fick ju flashbacks till så här, gymnasiets studentskivor. Där man skulle sitta och låtsas vara någon typ av high roller överklass. Och äta med bestick och som andra där. Den hette ju Kannibalerna. Mm. När han skrev det några år tidigare, Bergman. Just det. Jag tror han fick strypa originalmanus på grund av att det skulle bli för dyrt. Mm. Och sen omarbetade han den till varje timme då och gjorde den på lite mindre kosing. Ja, vilket funkade ganska bra. Mycket bra. Jag kan ju bara nämna här att i början av varje timme så finns det ett starkt inslag av att här kommer vi vara med om någonting direkt från verkligheten. Någonting med en mycket hög grad av realism. Alltså det är så här bakgrundsljud där man hör Bergman snacka och sådär. Bara, kan du filma det här ifrån? Så här. Eller man hör ja. Snickeri och sånt där. Jag tänkte nästan på Blair Witch Project. Eller ja. Där, det står så här, jag kommer inte ihåg vad han heter nu, Johan någonting. Mm. Konstnären Johan försvann precis så länge sedan. Just det. Och det här, nu ska vi återberätta det med hjälp av hans dagbok och sådär. Så filmen är en massa... återblickar kan man säga. Ja, precis. Det är alltså flera signaler för att det här är maximal realism. Mm. Och sen när saker och ting börjar hända, då är det ju allt annat än. Och sen är det ju från hennes synvinkel också då, frun. Mm. Som liksom intervjuas i princip i ramverket av filmen. Just så sitter hon och pratar in i kameran. Ja, tredje grepp. Och poängen är lite som hon säger att när en man och en kvinna har varit tillsammans i rätt länge så börjar de bli väldigt lika och tänker samma sak. Mm. Så hon vet inte om de här människorna fanns eller om de fanns för att hon kunde se liksom in i hans psyke. Det avslöjar inte för mycket och sådär. Kan du med Liv Ullmann? Jag kan försöka. Nej, men det är visst. Hon har sin stil. Och tittar man på Bergman så är det bara vänja sig. Ja. Här spelar hon inte svensk i alla fall. Det tycker jag kan vara problematiskt ibland när hon
låtsas som att hon inte bryter. Här är hon ju norsk. Ska vi hoppa fram 20 år? Det tycker jag. Återigen. Kjell Bergqvist. Ja. Vilken film är du snackar om? Besökarna. Yes. Den här såg vi säkerligen inte 88. Nej. Men några år senare. Ja. Och blev väl genast en klassiker. Ja. Vi har Kjell Bergqvist med fru och 2 stycken barn. De köper en kåk på landet. Flyttar in. Börjar renovera. Och sen börjar det hända lite konstiga saker. Alltså den här filmen har mycket stora likheter med The Amityville Horror. I Sverige kallad Huset som Gud glömde. Men jag tycker att den här är mycket bättre. Det finns ju dels några av de här skräckeffekterna som de lyckats väldigt bra med. Mm. Det här exemplet skulle dra Kjell Bergqvist med sin son utanför huset. Mm. Och kramar om sin son och bara slänger en blick uppåt huset. Och där ser man en gestalt i vindsfönstret som sakta bara glider undan. Ja. Inget chockljud. Inget sådär plötsligt, utan det bara händer. Man får liksom förstå det själv på något sätt. En annan scen som jag tycker är ännu starkare. Det är när Kjell Bergqvist har en sömnlös natt. Medan det åskar och regnar ute. Han ligger och vänder och vrider på sig i sängen. Och så tittar han bort mot sin frus sida av sängen. Samtidigt som det brakar till och rummet lyses upp av ett åsksken. Och då ser han någon helt annan än sin fru. En meter från sin sängen. Och så far han upp och tänder lyset. Och så är det bara hon där då. Jag fick fram att det bara var, det är hennes ögon som ser helt vansinnigt ut. I övrigt är det hon, att hon ligger och så här stirrar strängt på honom på något sätt. Ja, då får du frysa bilden tror jag. Ja, det är någon annan till och med. Alltså. Jag tror det. I vilket fall som helst så har den scenen gjort att jag i regel inte tittar på någon som sover i ett mörkt rum. Nej, men det är som det. Och om det är Oscar ute, bara glöm det. gå in till grannet. Ja. Nej, till. Sen så en annan sak med den här filmen är att den är ju väldigt, väldigt rolig. Mm. Dels för att den är humoristiskt skriven, men också ofrivilligt. Det rör sig inte om någon så här people under the stairs trams här. Utan det är snarare varvat mycket raffinerade skräckeffekter med comic relief. Jag tänkte att man skulle komma till det liksom. Ja. Vad gör det här med en skräckfilm att det är så pass kul? Mm. För i det här fallet så... förstärker kanske inte jag, men det skälper ju inte filmen. Nej. Precis det du var inne på, som kanske People Under the Stairs. Ja. Det funkar inte, här funkar det väldigt bra. Mm, definitivt. Det påminner mig om när man spelade Castlevania 2, Simon's Quest på Nintendo. Och liksom växlade mellan dag och natt. Så här, på dagen var lite lättsammare, lite så här, mer durmusik. Här har man den här dynamiken mellan att man känner sig trygg och lättsam under dagsscenerna. För då kommer den här roliga brevbäraren och äter bananer liksom ena eller andra. Och sen så på natten så kan man räkna med att ja, men nu blir det etter värre här. Så det finns en dramaturgisk stegring där som är... Just det, det blir en kontrast också. Mm. Så, ja, det är sant, det har jag inte tänkt på. Kan man nämna Johannes Brost här i sitt livsroll också, eller? Ja, det tycker jag. Så, i form av spökjägare. Lite virrig. Han och Kjell Bergqvist blir naturligtvis ett radarpar. Han kom inga så sent i filmen när det börjar hända saker på riktigt. Så vi kan väl lämna de två där. Runt bordet med sina ölflaskor. Berättandes spökhistoria. Vad vill du snacka om mer för skräckfilmer då? Det okända. Mm-hmm. Som när den kom år 2000. Jag vet inte om den såldes in, men pratades lite om den som Sveriges svar på The Blair Witch Project. Ja. Och det gjorde att jag var väldigt kritisk till den filmen när jag såg den. Ja. Men insåg att de enda likheterna väl var skog och handhållen kamera. Mm. För den här var ganska bra. Ja, det får man verkligen säga. Det är ett forskarteam på 5 personer som ska åka upp i Norrland och undersöka ett märkligt naturfenomen. De hittar en oidentifierbar klump misstänkt likt en grillad kyckling. Som de för till handlingarna och börjar undersöka då. Och sen så utvecklas det någon typ av psykologisk mardröm de emellan. Ja, de börjar bete sig, de här människorna blir påverkade på något sätt och börjar bete sig konstigt. Ja, en i taget. Ja, vi har pratat om det här tidigare också i första avsnittet tror jag. Ja, precis. Där det finns effektfulla och otäcka scener här i då.
Verkligen. Det är en scen där de sitter i en husvagn och snackar, två personer som har varit ihop tidigare. Och vill man veta hur den scenen slutar kan man lyssna på avsnitt 1 här. Välkomna. Vad finns det mer för läskiga effekter i den här filmen? Det är någonting som ligger i sovsäcken. Ja, just det. Och hon slutar. Ja. Men det är slutet av filmen. Ja. Låt oss inte röja. Nej, glöm det. En film som inte kom för speciellt länge sedan var ju Låta rätte komma in av John Ajvide Lindqvist som vi pratade om tidigare. Och det här var en film som tog Sverige med storm kan man säga. Och även USA till viss del, där det gjordes en remake som var rätt framgångsrik. Här får vi ge cred till regissören Thomas Alfredsson också såklart. För det här är ju... Det är väl han som ska ha cred. Men visst, det är ju en bra historia. Det jag kommer ihåg när jag såg den, det var att folk som inte har läst boken ställde sig till frågande till vissa delar av filmen. De inte riktigt fattar hur saker och ting hänger ihop. Nice. Eftersom jag hade läst boken säkert 4 gånger när jag såg filmen så kan inte jag relatera till den här problematiken på något meningsfullt sätt. Men har du någon känsla för att den här filmen liksom hänger ihop lite löst? Jag hade också läst boken färdigt ganska nyligen innan jag såg den. Så jag kommer ihåg, liksom, man kommer ihåg mest vad som inte var med i filmen från boken. Men så jag kan inte komma ihåg liksom att det... Nej, jag kan inte komma ihåg. Det är lite hintar och sådär. I slutet är det lite otydligt. Alltså det här är ju då den här Lindqvists reboot av vampyrmyten i den stockholmska förorten Blackeberg. Där Oscar, som är mobbad, träffar Eli, som är vampyr. Och nyinflyttade granne. Ja. Tidigt 80-tal. Det skulle föreställa, ja. Ja. Och här finns det ju alltså både filmen och boken, men ja, filmen då som vi pratar om just nu. Den blandar ju olika typer av otäckt. Alltså det finns ju det socialrealistiska otäcka som är skildringen av ett ensamt barn och barns elakhet och sådär. Det är nästan det starkaste egentligen. Och sen finns det här otäcka med Eli som är vampyr. Som är en mer liksom, fantastisk typ av skräck. Och sen har vi också det otäcka med att liksom pedofiler som är Elis följeslagare. Den här pedofilen han spelas av Per Ragnar. Just det. Ja, Sten Frisk i Tre Kronor. Gör i princip samma roll. Ja, det finns definitivt likheter. Den här filmen blev ju också omgjord för den amerikanska marknaden. Då utspelade den sig i New Mexico, där det kan vara stränga vintrar. Och så den har det här mörka snöiga kvar. Och den filmen har jag sett. Den lämnade inget starkare intryck på mig. Nej, det var ju inte lika bra som den svenska. Nej. Däremot så är det han som gjort musiken till den. Han har också gjort musiken till Agnes Cecilia. Det snubblar jag över. Vi kan också nämna att det finns en andra remake som är inspelad i Los Angeles. Och den heter Låtsas den kom in rätt. Men vi behöver inte dra det nu. Det är väl det som finns om man tittar på svensk skräckfilm. Nu har inte vi tagit allt naturligtvis. Det finns ju svenska slasherfilmer. Och det finns till och med den här Evil Ed som gjordes någon gång på 90-talet. En splatterfilm. Men så vitt jag kan avgöra så är det inte så mycket kvalitet. Utan ofta bleka kopior på så här amerikanska fenomen på något sätt. Klumpar man ihop alla skandinaviska länder så har man en ganska livaktig skräckfilmsproduktion. De senaste 10 åren eller så. Trolljägaren, sauna, dödsnö. Ja, det är väl de tre. Ja, men det är... Nej, men det är alltså även inom litteraturen så här. Om man ser på det, alltså inom litteraturvetenskapen så snackar man mycket om Scandinavian Gothic. Alltså en typ av samlingsbegrepp för det här språkområdet. Och då ser det bra ut. Mm. Men snackar man bara om Sverige så blir det liksom mer fragmentariskt. Ska man titta lite framåt i framtiden så har det ju en tid pratats om att Ajvide Lindqvists hanteringar av odöden ska filmatiseras. Just det. Men det verkar gå väldigt trögt. Ja, det kommer säkert hända förr eller senare. Ja. Han har ju skrivit flera böcker som lämpar sig som film minst lika väl som Låt rätte komma in.
Så det är nog bara en tidsfråga. Jag skulle gärna se filmatisering av Anders Fagers mytos. Ja, vi hoppas på en trend. Ja, det kan ju... hoppas på en fortsatt trend. Ja, trenden är igång. Men hoppas på att regissörer runt om i Sverige liksom skärper upp sig och kanske provar på det här med skräck. Så det inte bara blir en massa entusiaster utan hantverksskicklighet som liksom ska klåfingra. Ska vi försöka oss på att sammanfatta det här programmet nu? Skulle du hävda att det finns någon form av röd tråd genom alla de här olika medierna i som svensk skräck? Finns det någonting som man kan se övergripande gemensamt? Ett mönster som många försöker se och som jag även lobbade jämför i början av programmet, det är ju att naturen genomsyrar den svenska skräckfiktionen. Och att det är som ja, den här balansgången mellan den ljusa och trygga och ordnade civilisationen, staden på ena sidan och så den mörka, kaotiska naturen på andra sidan. Men jag vet inte riktigt, om man tittar på de sakerna vi har här framför oss så är det många där det inte stämmer. Liksom, det stämmer på det okända, men det stämmer till exempel inte på besökarna, stämmer inte på chock. Kollar man på de här böckerna så är liksom samma sak. Det stämmer ibland, det stämmer inte ibland. Men för annars så tänker jag att spöken just är något sånt där som skulle liksom någon typ av svenskt spöke, tycker jag. Ja, jag vet inte fan alltså. Jag är osäker på vad du överhuvudtaget menar. Om vi kollar på de grejerna vi har framför oss här återigen, så är det inte så mycket spökerier egentligen. Det är okända, inga spöken. Chock, inga spöken. Anders Fager, inga spöken. Jan Arvid Lindqvist, inga spöken. Spöken har vi. Spöken. Besökarna. Jag tror att det är så att jag gillar spöken bäst av allt. Bespökarna. Skinskärpig. Chock är spökelse. Agnes Cecilia, spökelse. Vad är det för spöken i chock? Är det med spök? Nej, det kanske inte är. Jag kommer så säkert inte ihåg. Jag bara minns att det var sådär spök. Det är ju spökhistoria. Ja, men du måste skilja på... Dödsängeln. Ja, men du vet, om du ser den till slut så förstår man att det inte alls något spöke. Allting har en rimlig förklaring. Men nej, vad den är... Ja, men sådär är det i alla fall. Ja, nej, men kanske, så kanske det är då. Ja. Synd, säger jag. Ja. Gärna mer spöken då. Ja, alltså man vill ju gärna ringa in ett område liksom... Det här är typiskt amerikanskt eller det här är typiskt svenskt. Men ska man göra det, då måste man välja bort en massa saker. Och här i Sverige så vi har ju så lite att jobba med. Så vi får nog bara köpa att det här är vår skräck och den är ganska spretig. Men ja, den är det vi har. Gå gärna in på vår Facebook-sida också och lämna lite feedback och sådär. Och kolla upp lite kuriosa från programmet och sådär. Och berätta gärna om era erfarenheter av skräck. Fiktion. Det vill vi gärna höra om. Vi skulle gärna säga här nu att vi hade läsarbrev och sådana saker. Men det har vi tyvärr inte. Utan det är inte så bra drag på den här Facebook-sidan än. Gå gärna in och ändra på det. Och sen så ska vi väl försöka hitta en frekvens som vi kommer komma ut. Alltså varannan vecka siktar vi på. Ja. Vågar kanske inte säga dag riktigt än. Nej. Om du har någon favoritdag som du skulle vilja lyssna på den här, så skicka in det via Facebook. Kan vi ta det då? Ja. Jag tror att vi stänger butiken för idag. Och vi här i varje timme önskar er lyssnare god natt.
Mm.